10. Start 60, höger 4, till vänster 3, lång 40, och höger 3, minus, höger 4, minus över litet krön, till vänster 4, till höger 4 plus 30, och vänster 5, 60, och höger 6, varning, vänster 6 över litet krön, det blir 4, lucka 40, och höger 6, till vänster 6 över krön, 100, och höger 6, 60, och höger 3 med litet krön, 200. Sen vänster 4, 80. Alltså sen vänster 4, 80. Och litet krön, 70. Och litet krön, 120. Och krön, höger 6, 40. Och krön, 140. Och vänster 6 minus över litet krön, 100. Och vänster 6 minus över krön, till höger 5 plus, 40. Och vänster 4 plus över litet krön, 50. Och höger 3 minus, nyper. Höger 3 minus, nyper, kommer här. Till vänster 4 plus över litet krön, 120. Litet krön, 50. Och vänster 6 över litet krön, till höger 5 plus, 120. Och vänster 4, nyper, sten inner, 40. Och höger 5, över krön, 240. Vänster 5, minus, där framme, till höger 4, 60. Och höger 4, plus med liten krön, lucka. Och vänster 4, 100. Och höger 3, 100, och sen höger 3, 90. Och krön 50, och vänster 5, 140, och vänster 6 över krön, nyper minus 50, till vänster 3 plus, 50, vänster 3 plus, kommer här, till vänster 5, 50, och krön 140, och pass krön, sen höger 3, 50, höger 3, sen 50, och vänster 5 plus, till varning, höger 3 minus, nyper, över krön, span. Till vänster 4, sten inner, 40. Och håll vänster över krön, till höger 4, till vänster 4, till höger 6, 80. Och höger 3, till vänster 2, som nyper 1 plus. I höger 2 minus i vägfall. Höger 2 minus i vägfall. Öppnar över litet krön. Och höger 5 minus 100. Vänster 5 över litet krön, lång till höger 3 som nyper över litet krön. Till vänster 4. Och höger 3, 60. Och vänster 4, nyper. Till höger 4. Och pass gång, vänster 4 minus. Till höger 2, sten inner. Och sen pass. Vänster 3 minus, nyper över krön, eller håll in till höger 4, 80. Och sen vänster 2 som nyper, sen vänster 2 som nyper, 80. Ja, kom igen. Och höger 2, långt där framme. Till vänster 4, 30. Vänster 4, 30, och litet krön, vänster 3 plus, 90. Och krön 40 och vänster 4, 40. Och krön 80. Krön 80 och sen höger 2, 40. Och håll vänster över litet krön, 60. Och höger 3, sen inner, nyper 2 plus. Nyper 2 plus. Till vänster 4, smalt, 30. Och litet krön, 40. Och vänster 5, vänster 5 med litet krön, 40, och höger 5, 130. Och pass på med litet krön, öppna vänster 1, öppna vänster 1. Krön 70. Och höger 5, lång, nyper 2, 100. Och vänster 3 plus, till höger 4 plus.
till vänster 3 minus över krönet i korthöger 6.40. Vänster 4, 30 och höger 5. I vänster 2 sten inne, höger 5, vänster 2 sten inne. Och höger 4 plus mål. Okay. Där 5.08.